Är ni här? Shit, det visste jag inte. Dåligaste skämtet ever. Nej men hej allesammans, hoppas ni mår jättebra, för det är jag. Jag håller inte på att bli sjuk. Nej, men jag har tagit alla mediciner och jag tror på att jag inte ska bli sjukare än vad jag är. Jag sitter i min mysiga lilla hörna. Jag tänkte att så här kommer jag nog sitta i framtiden om det går. För att ljuset kommer ut så. Och kameran blir så. Och då blir det jättekonstigt ljus. Och jag har inga studielampor. Jag har liksom tagit allt vad jag har hemma. Och det funkar ändå inte så jättebra som studielampor. Jag ska försöka skaffa studielampor så fort som möjligt. Och om det inte går så kommer jag gå tillbaka till andra sidan igen, helt enkelt. Nog om det. Idag tänkte jag berätta lite funny facts about me. Men vi kör igång på direkten. Alla de här faktorna. De här historierna är när jag var liten. Alltså under 12 år. Men jag kan fortsätta göra såna här videos och fortsätta på lite äldre ålder. Kanske. Första historien är när jag och mamma åkte till Gran Canaria för första gången. Och jag var runt 8 år. Ja, vi träffade svenskar där på Gran Canaria då. Och jag fick komma hem till dem och mamma var någon annanstans då. Hon hade typ tappat bort sin väska och hon skulle gå till, ja, you know what I mean. Alltså till polisen eller ja, något sånt där. Medan jag var hos de här svenskarna, det var en familj då. Och så frågade de liksom, jaha, var kommer du ifrån då? Eller var kommer ni ifrån? Och så säger jag helt plötsligt bara, jag bor i Skåne men jag pratar svenska. Man bara, nähä. Jag dissade Skåne lite där. I'm sorry Skåne. Så det var lite kul där. De skrattade riktigt mycket och mamma hade väldigt kul efter det. Andra historien här. När jag var lite mindre, jag var kanske 5 år. Nej, jag vet inte, jag kommer inte ihåg hur gammal jag var. Och jag typ såg igelkottar. Och så gick jag fram till dem så här och kollade på dem. Och så såg jag de här jättetaggarna. Bara, what? Och så bara sprang ett man bara, mamma, mamma, mamma! Igelkottarna har så långa naglar på sig! Man bara, långa naglar? Jaha, är det... What? Tredje historien är när jag och en kompis, Amanda, jag kan länka hennes blogg och kanal i beskrivningen så kan ni gå in och kika på den. Detta var när vi bodde grannar. Vi var runt 9 år kanske, 10, jag vet inte, Amanda du får rätta mig om, ja. Och vi satt i sandlådan utanför vårt hus då. Och så fick vi helt plötsligt en idé. Bara, åh! Vi ska gräva efter skatter! Ja, och vi grävde i sanden. Grävde och grävde och grävde. Grävde och grävde. Och till slut så hittade vi en skatt! Och vi blev helt bara... Vi grävde, grävde, grävde. Och vi såg något, det var grått. Grått och brunt så här. Vi bara, det är en skatt, det är en skatt! Och det slutade ju med att det var bara en sten. Alltså vi var verkligen så här seriösa. Bara, åh det är en skatt. Alltså det här hörni, det här. Vi kommer bli kända på det här. En sten. Bravo, ni hittade en sten. Fjärde historien. Det är när jag var runt 10 kanske, 9, jag kommer inte ihåg hur gammal jag var, men jag var i alla fall under 12. Jag var livrädd för Oskar när jag var liten. Alltså, jag var så rädd som ni anar inte. Denna gången så Oskar det riktigt mycket, det blixtrade. Och jag gick, eller jag rusade till garderoben och stängde dörren och gömde mig där. Typ som att det skulle hjälpa. Så... Oskar för mig då var som att det skulle vara jordbävning.
femte och sista historien, den är inte så jätterolig. Men när jag var liten, alltså bebis, så ville jag alltid hålla i kameran. Jag ville alltid så här kolla i kameran, alltså ja, kolla så här, filma helt enkelt. Men sen när jag blev runt 9 år, ja, precis 9, då älskade jag att bli filmad. Jag liksom sa så här till mamma bara: filma mig mamma, filma mig, filma mig. Här är jag, filma mig, filma mig mamma, filma mig mamma, filma mig, filma mig. Alltså stackars min mamma som fick höra det där. Och jag antar att idag gillar jag att bli filmad också. If you know what I mean. Det var alla historier. Om ni gillar videon så får ni jättegärna trycka tummen upp ifall ni vill se fler roliga historier om mig. Ha det bäst vänner. Och ha en jättebra helg. Jag kommer vlogga i helgen för jag ska till Stockholm. Yeah, Jennifer ska till Stockholm. Aha, aha. Alltså om ni undrar varför jag så spridar det här, för att jag druckit energidryck. Ja, så jag kommer vlogga i helgen. Så glöm inte att kika in på den vloggen. Ha det bäst, hejdå!